Ja, jag säger suck när jag såg de här 60 minuterna i hockey. Det var det tråkigaste jag sett i år. Uh, ja, det var du som sa det. Vad tycker du själv var mer insats idag? Nej, det var såklart inte bra. Det var alldeles för slarvigt och, och vi faller in i deras spel tycker jag. Liksom, de spelar lite går, går det så går det hockey liksom. Uh, Nej, alldeles för slarvigt. Och vi, vi håller i den en extra sekund när vi inte ska hålla i den. och får ingen synk i, i varken uppspelare. liksom... Vi kommer och Nej, det känns som en otajmad match. Blir det tråkigt att spela själv då också när man känner att det inte riktigt flyter? Ja, men så är det ju. Alltså, man försöker och försöker, liksom, men man känner efter ett tag att det, det kuggar inte i. Då liksom. då, man sliter och sliter men det, det, liksom, det händer inget. Nej, och sen är det de här extra procenten också som kanske inte krämas ur när det är CHL jämfört med SHL? Uh, ja det vet jag inte men... Uh, uh, nej, de var svåra att spela mot. Uh, sjukt. Det, ibland kändes det som de inte hade någonting. Uh, och sen dök de upp bakom ryggen och liksom... De går på hopslag och, och skarv och sådär och liksom... Mycket, mycket på chans. Och det, man är inte van med, med SHL-motstånd när det är strukturerat. och sådär. Det, det var en svår match. Men även när jag tänker på att ni är inte är desperata framför kassen? Och så där. Uh, nej, nej det, det måste bli bättre, helt klart. Uh, vad är känslan när man spelar så här, en CHL-match mitt under säsongen? Det är trots allt slutspel, så det borde ju ändå steppas upp en nivå här ändå. Uh, ja, uh, exakt. Uh, <laughs> Ja, det, det var ingen bra match. Vi, vi kuggade inte i alls. Och, och, nej, vi, vi ska göra en bättre match. Kan ni på något sätt dra lärdom av det här när ni ska ner till checken, Tror du att de kommer att köra mer där nere? Eller? Jag tror de kommer komma ut hårt liksom i, i början och, och kanske få fansen i ryggen. så Det gäller att stå emot det. Och, och, men sen får vi, vi får samla ihop oss och, och göra en bra insats nere. Där. Spela som vi kan. Då, då, då vinner vi nere där. Ja, för du tror jag det, känns, ändå känslan är att ni är ett bättre hockeylag, eller? Ja, ja vi, alltså vi har många chanser idag. Jag tycker vi, vi kan göra åtminstone tre, vi har tre halvfrilägen liksom. Och sätter vi dit dem, då blir det en helt annan match. Men det gäller att göra det också när det, målen är viktiga, sådana här dubbelmöten. Men nej, vi får ta dem nere där. Hur är det med orken då? Ni går ändå på kort om folk. Ja, men det känns helt okej tycker jag. Det, nej, men vi, vi är väl och, och så det är ingen fara.